korsning. Vi har gjort en väldigt bra grundstomme till spelet. Vi har gjort alla saker som vi behöver och vi har skriptat färdigt allt som behövs också. Vi är helt enkelt klara att göra lite level design i det här spelet. Så det tar vi och gör och skapar oss någonting som vi faktiskt kan spela. In i Unity så har vi nu en scen vi kallar för level 1 innehållande de här sakerna. Det jag vill göra nu är att skapa mig en ny scen. Så under File går jag in och gör en New Scene. Tar bort kameran. Sparar den här scenen som Save Scene As. Och då vill jag kalla den här för Level 2. Sådär. Nu finns Level 2 med. Men för att kunna använda Level 2 så behöver vi gå in i Build Settings. Markera att vi vill adda den här scenen som vi är inne i just nu. Så där. Vi kan göra en ny scen. Här är helt enkelt. Ny scen. Bort med kameran. Bara den här scenen som level 3. Ja, vi har ju förberett för 5 levels. Men vi kan väl börja med 3. Nu hoppar vi tillbaka till scenen 1. För i scen 1 finns alla grundsaker som vi behöver. Så öppna scen 1 i vår hierarchy. Klicka någonstans i hierarchyn. Ctrl A för att markera allt. Eller dra med den här och kopiera. Eller hur vi nu vill göra. Jag föredrar tangentbordet så Ctrl A för att kopiera alla prylar som finns i våran scen. Copy på den där. Hoppa till level 2. Och paste. Och vi har en scen 2 som är jättefin. Strålande. Vi hoppar till level 3. Pastar allting som vi har. Och sparar den där. Nu står det ju i texten här uppe level 1. Det var ju kanske inte så vackert. Så vi går in under vår canvas. Och säger level text. Ska vara level 3 är vi på just nu. Spara det där och hoppa till level 2. Samma sak. Går in i vår canvas och leveltexten och ändrar den till level 2. Spara det där och återvänder till level 1. Nu ska vi göra lite level designs här. Vi har faktiskt gjort som så att skulle kunna testa förresten om det där med att hoppa till scener funkar riktigt. Vi är på level 1. Score är 0. Mycket på grund av att vi inte har några andra val än att spela på level 0. Nu är det långt till dörren men vi går så fort vi kan. Skulle kunna ha lagt dörren lite närmare säger jag ju nu. Det här blir en rejäl bana att ta sig igenom. Speciellt för att vara en level 1. Skulle kunna flytta dörren närmare gubben när vi började spela. Men det här får väl också gå. Var är dörren? Där är dörren. Nu är vi på level 1. Och när vi kommer fram och går på dörren. Schmackadink. Vi är på level 2. Strålande. Vi har nu lyckats att vi skulle kunna springa vidare här också och komma in på level 3 om vi tycker att sånt är roligt. Men nu vill vi ju göra lite saker här. Vi vill ju ta och titta på vad vi kan göra i spelet. Vi vill ta och lägga in lite buskar här. Så vi tar väl och lägger in en buske. Droppar upp busken dit så landar den i rätt höjdled också. Drar in busken under mina buskar. Vi har en buske där. Trevligt. Vi kan ta och duplicera den här busken. Och flytta den. Duplicate. Och så tar vi och flyttar busken lite grann. Zoomar ut en aning här. Var vill vi ha våra buskar någonstans? Duplicera buskarna. Och placera lite här och var. Buske till får vi allt ha. Vi vill inte göra det för uppenbart att det här är kopierat. Så vi får lägga in buskarna lite random i alla fall. Så där, vi hoppar tillbaka till början. Vad vill vi ha nu? Vi kan dra in en liten mur. Som vi lägger under mina murar. Där har vi muren.
en mur i alla fall. Vi markerar muren. Duplicate. Lägger in en ny mur där borta. Duplicate. Och duplicerar ut lite murar här och var i spelet. Så där. Så har vi inte förresten att dörren var för långt borta. Vi kan faktiskt markera ett par av buskarna och delita dem. Och så tar vi våran dörr och flyttar dörren lite närmare här så vi slipper att hoppa så himla långt. Den där muren tar vi bort också. Slipper vi gå så himla långt för att komma fram till målet. Det var en liten mur. Vi kan väl dra in någon stor mur också. Stänger bort de här lite grann. Mur stor. Var vill jag ha den stora muren? Ja, här kan vi ha en. In under mina murar. Duplicerar den där. Och drar den nya muren. Hit kanske. Skulle kunna göra en ganska enkel och snäll första bana. Något sånt där kanske. Vad vill vi ha mer? Nu vill vi väl ha lite coins också. Vi skulle kunna placera lite träd här och var i banan också såklart. Men vi drar väl in lite coins. Så att vi får någonting att plocka upp. Där, vårt coin flyttar vi in under mina coins. Och nu får vi ha lite mer precision på var vi placerar coins. Men om vi lägger en coin där. Duplicerar den och lägger där. Där får vi ha en högt upp coin. Duplicerar den och lägger kanske där. Så att man inte måste hoppa upp på murar för att locka coins. Här skulle vi kunna ha några stycken. Coins. Han är på marknivå igen. Ja, här är det bara att fortsätta och duplicera element tills man är nöjd. Nu har vi dratt ut några element där. Vi sparar våran level 1 och provar det där. Score ändrar sig till 2. Wow. Jag har gjort för svårt spel. Jag klarar det inte. Ah. Här får man då hålla efter och se hur högt upp man kan hoppa och sådär för att få en någorlunda riktig svårighetsnivå på det här. Men ska vi se när vi kommer fram till dörren. Jajamensan, här kommer vi in på level 2. Det står tydligt level 2 här uppe. Sådär, level 2 är ju förberedd så vi skulle kunna hoppa till, vi sparar våran scen, hoppar till scenen level 2. Här har vi scenen level 2. Återigen in i prefabs och lägga upp saker och ting i den här scenen så att vi skapar oss en scen som innehåller precis allt som vi vill ha. Men nu tycker jag level 1 är färdig i alla fall, så att göra level 2 som ni säkerligen anar blir inte fruktansvärt svårt. Det svåra var ju det som vi har gjort redan, att lägga alla de här komponenterna och lägga tid på förarbetet så att vi får det där. Men det är något som saknas i spelet. Det får bli en cliffhanger till nästa del.